Det har framkommit uppgifter om att det muslimvänliga partiet Nyans har kampanjat utomlands och att turkiska tv-kanaler uppmanat folk att rösta på Nyans. En som reagerat på det här är Marcus Allard som är partiledare och kommunalråd för Örebropartiet. Välkommen till Riks, Marcus Allard. Tack. Hur reagerade du på det här att turkisk tv lägger sig i det svenska valet? Ja, nej, men det var väl som vanligt när man läser tidningen eller nyheter i det här landet, man börjar ju koka inombords. Och sen skrev jag ju en liten tweet om det där. Det resonerade lite kring att hur hade det varit om det var ryssar som hade gjort det här? Mm. Ja, precis. För du skrev där i din tweet att den drivande kretsen kring Nyans bör utvisas. Hur kom du till den här? Hur kommer det sig att du tycker så? Nej, men det tycker jag är ganska logiskt. Att om du håller på att kampanja för att skapa ett parallellt samhälle i Sverige och du dessutom gör det med uppenbart stöd utifrån från främmande makt, så förstår jag inte varför Sverige ska hålla på och låta dig vara i landet. De flesta fungerande länder i den här världen hade ju skickat ut den typen av aktörer. Och återigen, så här, alltså det är något fel på oss svenskar, mig inklusive kanske, att så här, när vi håller på att prata om så här, ja, men muslimer startar parallella samhällen, de startar upp sina egna skolor, de driver sina egna föreningar, de har sina moskéer som opererar på ett visst sätt och nu startar de också partier. Och allt det är ju till syfte att så här, konsolidera muslimer som ett politiskt subjekt i konflikt mot det svenska majoritetssamhället. Varför behandlar vi det så jävla annorlunda mot om hur det hade varit ryssar? Alltså, ligg med tanken på att typ, ryssar hade kommit till Sverige, startat en massa egna friskolor, typ predikar putinism. Och att man inte får typ, även vad, bränna ryska flaggan eller något, och så blir det en massa kravaller i Sveaparken i Örebro på grund av det. Eller att man startar egna föreningar, vi håller på att försörja dem med en massa skattepengar, och de hela tiden ställer krav på Sverige att Sverige ska anpassa sig till den ryska agenda. Då tror jag att ganska många svenskar hade reagerat annorlunda. Och det tror jag hade varit rätt att göra. Mm. Men i det här fallet så är vi så jävla villiga att hela tiden böja och bända oss för den här typen av agenda. Jag tycker att det är ett problem. Jag är förvånad över att det inte finns en konsensus kring det här i svensk politik. Det här borde ju vara något som förenar, alltså som alla partier borde vara överens om egentligen, att det här är helt sinnessjukt att vi tillåter den här typen av aktörer att operera, för det här är inget vanligt parti. Mm. Nej, precis. Du säger det här att partiet Nyans är inget vanligt parti och att det borde vara, ja, men det låter som att det borde vara en självklarhet att man ska ta avstånd från det här. I vilken utsträckning hade man kunnat säga att partiet Nyans är ett hot mot Sverige? Jag betraktar det som ett hot mot Sverige, och det borde ju alla, och det förstår, alltså, de allra flesta svenska väljarna förstår ju det här, men alla riksdagspartier, inklusive SD, vågar ju inte ta den här frågan tillräckligt, skulle jag säga. Alltså, vi behöver ju ha. Och det är ju det som blir lite paradoxalt, för att SD har fått löpa gatlopp historiskt för att man har stuckit ut huvudet här. Men nu börjar jag uppleva i alla fall lokalt i Örebro bland massa väljare som jag pratar med, att så här, väljarkåren har ju sprungit före. Alltså man ser ju den här utvecklingen, och man förstår ju att någonstans att de här partierna som vi har förmår inte att kanalisera det här i tillräcklig utsträckning. Och det, så här, det är bara att titta på den här debatten vi har nu. Det är ett valår. Egentligen, debatten är ungefär som 2017. Det är så här, 2017 plus minus noll. Det kanske är någon retorisk förändring. Det som sossarna sa var brutal dödsnazism 2017. Det är deras egna politik. Nu är det i alla fall rent retoriskt. Men förändringen är väldigt marginella. Och det är ju det som gör då att den här typen av partier, de är ju väldigt små just nu. Men det här syftar ju till att konsolidera det här enklavsamhället överhuvudtaget. Och jag tror att vi är på väg käppet åt helvete. Och det här är också, jag sitter på att sparka in en öppen dörr nu. Alla som kollar på det här, de vet ju det insyn. Alla vet ju det här. Det är bara det att vi har det är någon form av flaskhals till just den politiska sfären. Som gör att det här inte, man vågar inte prata om de här problemen så som kanske folk pratar om kring köksbordet. Och det är ju ett problem i sig. Mm. Och det här med att man inte pratar om problemet och att partier kanske inte tar tillräcklig action mot det här. Partiet Nyans är ju ett ganska nytt parti, och det är ett väldigt litet parti. Men om vi tar i kommunerna där det ändå finns kanske en möjlighet att de kan få mer inflytande. Om vi tar din kommun, Örebro till exempel. Finns det några etablerade partier som du tror hade kunnat släppa in Nyans i något slags samarbete? Absolut, självklart. Socialdemokraterna pratar ju, nu får de svara för sig själva såklart, men att av det jag har hört från olika politiker i den här byggnaden, så
Man betraktar ju Örebropartiet som ett mycket större hot än vad man betraktar Nyans. Alltså man ser ju inte Nyans på samma sätt, utan Örebropartiet är ju det riktigt stora hotet. Och det tror jag är signifikant för den här typen av partier. Att man ser ju liksom det här parallellsamhället som växer fram. Det är ju bara, på ett sätt kanske det till och med praktiskt, för att det är ju ett sätt att få organiserade röster, såvida de inte går till Nyans då förstås. Men men som svar på din fråga så, ja, jag tror att flera av de här partierna lätt skulle kunna samarbeta med Nyans. Kanske inte den här mandatperioden, men ge det en eller två. Alltså det är ju det som är grejen i det här landet. Vi håller ju på att anpassa oss hela tiden. Och sen, jag tror inte att Nyans kommer få egen majoritet i Sverige. Jag tror inte att de kommer få egen majoritet i någon kommun. Men bara det att de kommer in och de konsolideras som en politisk aktör i, med några mandat i en kommun, kommer ju räcka för att de ska få insyn i socialjouren. De ska få se var bor de här kvinnorna på de här skyddade boendena. De kan se, alltså de får en helt annan, en annan makt över, kanske till exempel inflytande över vilken typ av företag som finns i välfärden. Du får en helt annan möjlighet att leverage tillbaka till din egna grupp, och det är på så sätt som Sverige lebanoniseras bakifrån, om man ska säga. Det är den främsta risken jag ser, och att ta makt i en kommun, det klarar du av. Det går att göra. Och sett i den demografi vi har i Sverige nu, så på ett sätt är det ju logiskt att de här vill ha en egen representation. Och det är ju det jag menar, att hade vi tagit in 1 miljon ryssar, då hade de velat ha en egen representation. Mm. Jag tyckte det var intressant det här du sa med att Socialdemokraterna, vi tar Örebro, att Socialdemokraterna, att du tror att de hade kunnat tänka sig att samarbeta med Nyans på något sätt, och att Örebropartiet skulle vara ett större hot mot dem. Och som vi har beskrivit, så är ju, som du tycker, att Nyans är ett stort hot mot Sverige. Jag tror att Socialdemokraterna gör det som att de genuint tycker att Örebropartiet är ett större hot, eller är det mer en taktisk grej för att vinna väljare? Vad tror du? Jag vet inte. Det går nog hand i hand, tror jag. Det är nog samma sak. Alltså, sen är det också så här... Ja, nej. Ja, sossarna är sossar. Det är så de funkar. Och de är beredda att offra allt för att kunna sitta på makten. Men man ska inte bara kasta dem under bussen heller. Det är ju inte de som bär enskilda skulden till vad vi är i Sverige idag. Och jag vet inte, det skulle inte förvåna mig om Moderaterna eller KD eller något Miljöpartiet, Vänsterpartiet ska vi inte ens tala om. Alltså, de flesta etablerade partierna, undantaget där skulle väl troligtvis vara SD då, såklart. Men att jag tror att de flesta etablerade partierna kommer anpassa sig efter det här. För att, och det är ju så våra system fungerar, och det är det som är... Det här kanske man borde ha tänkt på någon gång i början, så innan vi överhuvudtaget så här, renoverade hela demografin och inte då var intresserade av att assimilera människor som kommer hit. Och det kan man ju inte göra på en pisskvart, utan det tar ju några generationer för att klara av det där. Om man ska göra det ordentligt. Men nu har vi det, nu har vi det vi har, och jag tror att Nyans, det är en, om inte de skulle gå framåt nu, ja, då kommer vi få en annan liknande partikonstellation. Men det som gör dem intressanta är ju inte bara att de representerar en inhemsk demografi, eller inhemsk, ja det är det ju de facto, invandrare. Så, utan det är ju också den här, just det här som jag belyser i tweeten, att de har ju uppenbara länkar till, alltså sättet som de får medhjälp i Turkiet då, till exempel. Så det här är ju bara början, och jag tror inte att, och som vanligt så här, man kommer inte göra ett skit åt det här, man kommer ju låta det här fortlöpa i 10, 15, 20 år, och sen så kommer man ha en debatt och kan Mikael Damberg stå där i sin jävla knutblus om 20 år på någon presskonferens och prata om vi har varit naiva, men jag är väldigt seriös och rösta på mig igen. Alltså det är en jävla fars där, och det som är farligt är ju att frågan är, kommer svenskarna någon gång tröttna? Kommer man börja söka sig till andra metoder än parlamentarisk politik? Kommer det bli våldsamt? Och jag tror ju att det finns en risk att vi kan bli det i Sverige. Jag tror inte att svenskar är unika. Jag tror inte att vi är så jävla väsensskilda från hutus eller serber eller vad det nu är. Liksom. Jag tror att vi kan få riktiga jävla etniska konflikter. Och det är det som är... De här problemen ska man ta på allvar. Det är inte bara en litet idékonflikt, utan det här är ju någonting som i alla fall jag betraktar som väldigt farligt. Sen får vi hoppas att jag har väldigt, väldigt fel, men ja, vi får väl se. Jag tror att man ska ta den här skiten på fullaste allvar i alla fall. Och det är det som är problemet, att våra partier gör ju inte det. Och det gäller ju inte bara invandringen, de tar ju fan inget på allvar. Det är ju, ja, det är en katastrof liksom. Mm. Jag tycker att det blir en bra sammanfattning av intervjun. Det är en katastrof och man behöver ta saker på allvar. Jättestort tack för att du var med här på Riks, Marcus Allard. Tack. Och tack för att ni har tittat.